Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Idag är jag här med Gurra, sitter här från Bångelhej och Linus. Och Linnea och de är där uppe och håller på att bädda i ordning, för jag ska ju sova över här. Så det blir en övernattningsvlogg, om man nu kan säga så. Nu ska vi ut och köra hoj i alla fall. Och sen ska vi käka lite. Jag tänker att jag behöver inte avslöja för mycket. Ni ser i videon vad som händer. Så vi ska byta om helt enkelt. Så här kör vi. Och glöm inte heller för skjutsingen och kolla in deras kanal också, Bångelhej. De har fett content, så gå in och checka deras också, länk i beskrivningen. Ja, nu ska vi sitta och käka och löka. Ja. Visst är det härligt? Mm. Ja. Sen drar vi och badar. Sen drar vi och badar, ja. Fy själva härligt det kommer bli. Vart ifrån kommer Bångelhej? Det kan du svara på, Gra. Mm, det var att jag hade morgonrock och sen tog jag på mig luvan så här, och sen hade jag snabba glajer så här utanför, och sen stoppade jag papper i kalsongerna och så gick jag ut och dansade. Och var ifrån kommer Bångelhej på det då? Att jag... Så jag gick in i såhär bong. Men du stod i såhär bong, bongen är bongen. Du såg ju såhär bong, bong, bong. Bong, bong. Och sen kom du på att det skulle vara Bångelhej. Ja. Som YouTube-kanalnamn. Alltså, det namnet speglar liksom hur oseriösa och konstiga vi är. Ja, det är sant faktiskt. Det är rätt bra. Ja, hur vi har blivit bättre nu då, men. Ja. Jag vet inte det alltså. Nej. Okej, då ska vi dra till Björkallén eller något man heter. Var det skrap? Ja. Det lät som det. Va? Var det inte det? Nej, det klarar. Eller hur? Det lät verkligen som det. Ja. Har de filmat på marken den här skrapen? Men det är lite flagga här, är det? Det är lite flagga. Såg man på filmen? Nej, jag fotade bara. Jaha. Jag kan filma det. Jag tänkte att jag skulle ta någon bild när vi står här under. När vi står tillsammans. Ja, men det kan vi göra. Men jag tänker så här, du ser ju skitsnabbt på den kameran. Eller men du har ju så kort slutartid när du filmar. Men du filmar så ska jag försöka skrapa. Men kör nu det här, nu kommer till den biten. Ja, jag ska försöka. Ja. Var det en sån bit kvar? Hur långt ifrån var det? Ja, det är nära alltså. Får se, det var jävligt nära. Men jag tänkte, ska vi ta den? Ja, vi tar bilden först. Den är stor här. Ja, fort nu kommer en bil. Idiotiska hoj. Vi kör bredvid varandra dit en gång. Sista gången, sen drar vi och badar. Sista nu alltså.
jag bra. Filmat det där. Jag filmar. Vad gör du? Jag kan inte få upp det på annat vis. Det var en sten i vägen. Så, kan man bada här då, va? Ja. Ja, nu har vi kört cross. Vänta, jag har inte jag filmar. Jo! Jo, jag filmar då åt dig. Ja. Nu har vi kört cross, nu har jag skitvarm. Här kan man bada tydligen. Nu är det vatten! Fan, vad varm! Nu är det vatten! Då är jag trött. Jo, det är skönt. Jag älskar att bada efter att man kör. Oj, jävla. Ska du också hoppa alla? Ska jag sätta ett topp? Ja, gör det. Eller hur? Jag tror det med. Det var gött. Ställ och tappa. Det är vassa stenar. Längs ner. Oj, jag värst vad kort man blir när man står så här. Det är gött att gegga med, eller? Nej, det är sånt där de gör lermask med. Du får ta ut sånt här. Så lite här. Ska det här då? Ja, prova bara. Det är bra, det pilar bort alla porer. Pilar bort alla porer? Eller pormaskar, eller vad heter det? Ja, och så ser ni ju god den här leran med, eller? Tyvärr, god och så. Nu gör vi en hel lerkropp istället. Åh, vad gött. Hallå! Ja, nu ska jag tvätta mig, för det här ser skit ut. Yes, så vi har helt enkelt, vi har hoppat lite, vi har smetat ner sig lera. Håll på att stampa till marken så att det sjunker. Och nu så värmer vi oss bara. Ser som en säl sen när det ligger. Gör något då! Östgötte, gör något! Tjeho! Nu håller vi på att packa ihop här. Vi ska dra in till Grusum. Vi ska in till Gusum och köpa lite godis och lite kaka, saker. Ja. Men jag måste ta på mig alla crosskläder och skit igen, det är asjobbigt, men så är det. Tyvärr, men nu drar vi. Gurra, vad händer nu då? Vi ska dra till Grusum. Vi ska till Grusrum. Nej, vi ska till Gusum och handla godis, sen ska vi tillbaka hit och grilla. Ja, så nu har jag precis kommit tillbaka. Håret är så här fluff och gött nu. Och så ska vi in till Grusrum som sagt och handla lite grejer. Gusum. Och så ska vi grilla sen ikväll. Och sen ska vi bygga hopp över en bil. Ja, vi kommer lyckas förhoppningsvis. Men vi kommer det. Nej, men kolla där, vilken fantastisk liten gubbe. Kan man köpa en sån? Den här. Grusrum. Kolla vad roliga. Det är såhär vårtor på. Det är en megadildar. De där är åskull. Han har köpt sex. Va? Bara. Ner. Med bilen ner såhär. Hur länge har jag kört? Ännu fortare. Men vad det har gått. Nu har vi varit i Gusum, och nu, eller Grusum, och nu ska vi äta mat. Hamburgers, hamburgesa, och så har vi godis, fast det ska vi ta sen. Det finns en tallrik. Om du bra grejer då, Gurra, kan du följa med Marcus upp och hämta grävmaskin? Nu så ska Gurra typ försöka köra grävmaskin eller någonting, eller prova en grävmaskin som man inte har kört tidigare. För att vi ska bygga ett stort fett hopp, eller ja, inte så stort, men vi ska bygga ett hopp över en bil och köra cross. Och by the way, vi har precis grillat klart och har haft det gött. Hur går det då? Jag vet inte, Gustav håller på att lära sig. Jag tror det. Jag vet inte vad han lär sig, han lär sig någonting om allt. Han lär sig någonting. Vad lär du dig, Gustav? Det är bara vilka spakar jag ska använda. Vilka spakar man ska använda? Ja, det kan vara bra att veta. Woho! What is happening now? Åh, filmar du? Jag kan inte göra så. Nej. Nu har vi
pratat och vi ska gå upp och komma på lite, eller kolla på videoförslagen som ni har skickat till Eskil. Jajamän. För det var så att jag la ut på Snapchat och frågade om det var några av er som hade videoförslag på vad vi ska göra. För vi hade ju tänkt göra varsin vlogg, så det blir två vloggar. Och sen varsin andra video också, typ challenge eller något sånt där, lite fuffelt. Så vi ska kolla på vad det är ni vill att vi ska göra. Det ska vi helt enkelt göra. Wow! Och den här, jag har aldrig sett den här förut så jag måste prova den. Mer sur, sockerfri äpple-kiwi. Lite godis från grusrum. Sockerfri nyhet. Vadå sur? Men god var den. Mm. I och för sig, den smakar så här sur äpple, men den är inte sur. Alltså sur äpplegodis här. Ja, det var det. By the way, det är inte sponsrat. Jag köpte den. Nu kollar vi in Bonglehejs senaste vlogg här. Den som någon laddade upp precis typ idag. Har ni någonting att tillägga? Någon kommentar? Ja, innan... Vänta lite, nu blir jag ofokus. Ja, den här videon handlar om då när jag körde i med min jepa. Körde i med jepa? Ja, som var jävligt dumt. Filmade du eller? Filmade, var det kul att filma? Vad hände så riktigt? Ja, det var roligt att filma inne på Citygross. Okej, okay, ja. Jag tänker inte berätta mer för ni får kolla på videon helt enkelt. Ja, kolla på videon, vlogg 99. Vad händer? Vänta lite Emma. Jaha, det var inte Gurra du pratade med. Nej. Och nu puttade jag ner någonting. Ha. Det här var min panna. Hej, kan jag. Men om jag vill ha med då? Ja, då får du. Vi ska i alla fall ut nu och kolla vad Gustav och Anna börjat och fixa till ordning. Ett flyg. Kan jag få skåva med? Ett flyg. Och ett flyg för er som förstår det. Ett flyg är inte ett flygplan. Ett flyg. Det heter flyg, det heter hopp. Ett hopp heter det. Nej. Man hoppar på det. Ja. Men är det här landningen eller hoppet? Det är landningen. Det är landningen, vi kommer därifrån. Mm-hmm. Då är det bara att de ska helt enkelt ihop, antar jag. Så att inte det, nu ligger det typ som två höga bara liksom. Mm. Och där inne håller de kolla på memes eller någonting. När jag gick därifrån så kollade de på ASMR som heter bläckfiskar. Ja, ASMR-video med bläckfisk. Levande bläckfiskar också eller något. Då så är vi på baksidan av De Bonglehej gård. Så här är bilen som vi ska ta och hoppa över. Jag tar man så här ställen på långsidan och sen hamnar man här. Egentligen kan vi ta en tåget här. Ja. Vad trodde du så? Ruta.
Gurra, jag ska vakna nu. Så, nu har vi precis vaknat och ska in och käka frukost. De andra, Linnea och Sebbe, vet vi inte om de har vaknat ännu. Får vi se, annars får vi gå in och väcka dem. Men jag, Oliver, Linus och Gurra har i alla fall vaknat nu. Klockan är just nu lite över 10, 10:30 kanske. Så sen så ska vi fortsätta på hoppet helt enkelt. Och så har vi en lång dag framför oss som är skitfin. Sol och grejer, så det blir riktigt gött. Hallå. Vad gör du? Han går på väggen. Går han på väggen? Sture. Spiderman. Spiderman. 3, 2, 1 och 2, 9. Nu sitter vi här och ska äta frukost. Vilken energi. Aj. Sture vill ha ost. Det här är en dokumentär om Sture. Min macka, det ser jag. Vad är planen för idag? Ja, planen för idag är att packa in frukosten. Köra lite grävmaskin. Gross och grävmaskin. Och flyga över en bil. Flyga över en bil. Och sen åka och bada. Mm. Och sen åka och bada igen. Yes. Hur varmt ser det var idag? Jag vet inte, typ. Har du inte koll på det? Nej. Det var dåligt. 25-26 grader, ja. Jävligt varmt redan nu. Japp, som sagt. Vi ska hoppa, vi ska bada, vi ska plocka in frukost. Det är en rolig dag. Nu kör vi. Det blev lite märken som jag ramlade igår. Lite repa, men shit, sen sånt som händer. Nu är det så att nu har en som heter Marcus kommit och hjälpt oss börja bygga hoppet. Eller hjälpt oss att rätta till jorden. Så Gurra håller på att köra med en liten sak, jag har ingen aning vad en sån heter. Och Marcus kör med grävmaskinen. Så nu ser vi vad som händer. Är det här hoppet nu eller? Är det landningen? Landningen är ju högre än hoppet. Nej, men vi ska fixa det. Hoppas det. Då ska vi slänga ut hjulen så att det ser ut som att den har några hjul också. Så då ser den lite. Då ser det ut som att den är lite mer i bruk i alla fall än vad den är. Så ja. Det blir skitbra. Helt inte så mycket det där. Är det packat och bra här nu eller? Oj, det är skitbra. Nu kommer Linnea typ en timme senare. Nej, 40 minuter. 45, 50 kanske. Okej, en timme. Ja, de åker iväg. Du kan ju inte ens med där. Du hoppar innan vi har filmat. Är det värt att bygga om eller? Kör på det där ett par gånger först. Hinner vi bygga om? Ja, flytta ut det 2 timmar. Ja, vad gött. Ja, lätt några meter. 3 meter skulle man kunna ta, för du landar inte ens på den. Nej, precis. Vad tänkte du då näst? Ska köra på marken. Nu så har jag precis byggt klart där jag ska hoppa. Men det ser rätt så mesigt ut faktiskt hoppen. De är väldigt nära varandra. Och Gurra klarar det utan problem. Kolla när jag kommer om.
Man behöver inte ens någon fart, det är bara att hoppa liksom. Men vi ska hoppa några gånger ändå och sen så ska vi nog flytta ut hoppen. Vi får se. Jag tycker jag kör upp. Jag tycker jag första hopp nu. Då får vi se hur det blir. Framhjulet fäckte upp. Det var lite brantare än jag trodde. Nej, vi får nog dra isär dem sen alltså. Nej, jag ska prova några lite mer mjuka hopp. Nu är vi precis tillbaka, vi har varit lite i skogen och kört och nu har de äntligen fixat till hoppet så att det är lite längre så att jag inte landar 5 meter bakom hoppet denna gången. Så vi ska helt enkelt prova. Gurra landade också bakom hoppet, eller bakom landningen. Så vi får hoppas att båda två landar inte allt för långt bak i alla fall, helt enkelt. Den tog hårt. Vad sa du? Vad gjorde du då? Jag skulle köra no foot. Och så fick jag inte fötterna på fotbenen, jag fick dem bakom. Landade på sadeln, ryggen var... Ah. Precis kört crosshoppast en massa. Och vi är tvärslut så vi tänkte det att nu ska vi dra och bada allihopa. Och jag kan inte ta på mig kläderna och ta av dem och ta på och hålla på så vi kör vanliga kläder bara. Och så drar vi och badar. Så nu kör vi. Nej! Kör du också eller? Nej, jag kör från trädet. Du kör från trädet? Ja. Oj, oj, oj. Kögget. Okej, så nu var vi på väg hem från sjön. Och så gissa vad som hände. Soppatorsk. Mitt första soppatorsk med den här hojen. Jag visste att jag hade jättelite bränsle. Och vi sa när vi åkte hemifrån att undrar om det här kommer gå. Jag tänkte att det var ju ändå lite på botten, det borde gå. Tyvärr var det inte tillräckligt. Så vi får åka in och köpa, när vi har kommit hem om typ 20 minuter, en halvtimme, jag vet inte hur lång tid det tar att gå. Men när vi har kommit hem i alla fall, så får vi ta och dra in och köpa en dunk. För jag har med mig en dunk, men jag fyller aldrig på den. Jag glömde göra det. Nej! Jag tappade oss. Nej. Så planen nu är att Gurra har foten på en fotben och så puttar han oss. Jag har... Har du ett rep?
Jag har två små spännband, två eller fyra små spännband på en halv meter i min väska. Det här kan vi, de kan vi sätta ihop. Mm, håller du hojen eller? Oj. Jag vet. Ja. Ja, hej då. Så. Vi kan prova att börja i nedförsbacken. Så. Kör typ tvåan, trean eller någonting i början så får vi se hur det går. Så. Nej, jag tappar den. Vi får nog rulla upp här ändå. Nej, jag tror inte det heller. Ja, nu rullar vi ner här. Ja. Fan, det är gott. Ja, vi kommer hem. Hej då. Jag behövde inte ta en halvtimme. Vad sluthänderna blev dock. Det var mycket tyngre olja än man trodde. Soppatorsk. Nu är det så att Linnea och de är och hämtar deras farsa som är någonstans inne i stan eller någonting här omkring, jag vet inte vart det ligger. Men vi behöver dra och hämta, köpa soppa till min hoj. Så det ska vi göra nu. Har en 5 liter stunk med mig, jag glömde ju att tanka den på vägen hit. Så där släng. Nu Gura, vad ska vi göra nu? Ja, och du, nu ska vi göra en video till bådas kanal. Jajamän. Men man ska ha friläget innan man startar. Ja. Eller ettan och koppla. Vilken mysig frilla jag har. Okej, nu allihopa så är det slut på den här vloggen. Vi har kört klart, det blir mycket senare än vad jag tänkte egentligen. Jag tänkte vi skulle typ, eller jag kunde dra klockan 6 kanske, något sånt där. Nu är klockan 21. 9. Ja. Så jag har 3 timmar hem, kommer hem någon gång i natt. Men det får gå. Jag håller på att packa ihop här, jag har min skit lite utspritt överallt. Ska se så att jag inte glömmer någonting, för det vore segt att glömma någonting så här 3 timmar uppåt i landet. Men, ja. Vi har haft 2 dagar här uppe nu. Fett sköna dagar. Fett sköna människor, Bongelhej, Gurra, där blir du. Oliver, det redigerare. Linnea och de andra är inte här just nu för de var och hämtade någonting någonstans tror jag. Jag vet inte, jag minns inte. Men, hur som helst så ska jag hem nu. Och glöm inte att prenumerera på Bongelhej nu, kolla in deras kanal, checka den. Och gilla videon, kommentera vad ni vill se mer för skit i framtiden. Prenumerera på kanalen för att inte missa någonting så syns vi i nästa video. Hej då! Hej då!